Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Nej, jag är spänd på att att komma hit och jag ser fram emot den säsongen som är kvar att spela. Många är såklart nyfikna på vilka kvaliteter du kan komma in och bidra med till Kalmar FF här under hösten. Vad är du för typ av fotbollsspelare? Jag tycker jag är en snabb och explosiv spelare som är ytterback. Och jag tar många dueller på kanten och försöker stänga min kant så bra jag kan. Det har varit en ganska tuff säsong för dig hittills. Vilken form känner du att du är i för tillfället? Nej, jag är i en bra form. Jag har tränat på bra och jag känner mig redo. Och nu väntar ju Örebro i en väldigt viktig match här på måndag på Guldfågeln Arena. Känner du dig redo att kliva in? Ja, jag har två träningar nu att göra så jag känner mig redo. Varmt välkommen till Kalmar FF. Tack så mycket.